tror att Mr. Perfect, låten när den skrevs i slutet av högstadiet. Vad jag kommer ihåg så var det väl en avreagering. Att jag kände att det var mycket som hade hänt under åren. Influenser från barndomens mörka grejer. Jag känner att jag inte riktigt passade in. Den som var starkast i klassen, han var också den undaste. Han var den som var slog och sa fila grejer och förnedra. Oftast var det så. Av det så kan man ju säga att man har väl fått en sämre självkänsla. För att man har varit med om lite tuffa grejer. Man har väl aldrig känt att man har haft någonting att komma med. Sen jag varit liten har jag alltid varit så här, stått på de svaga sida. Och man vill ju hjälpa, tror jag. Känslan av att hjälpa de svaga. Det är väl det som har drivit mig att skriva låten. Jag hörde låten på radion under sommaren och slängde mig på telefonen. Ringde till Johan och sa att det är den låten jag vill göra musikvideo till. Och samtidigt så berättade han då att ja, det är ju den låten som jag vill ha en musikvideo till. Så det var båda som hade samma tanke. Sen så har vi haft fördel för att vi gick båda på Västervångsskolan. Så vi fick ju samma bilder här inne när vi lyssnade på musiken. När jag kom in så sa de en gång att jag skulle provspela för Sarah då. Så jag fick ju mer låtsas att jag var henne och tänkte på hennes situation. Typ. Det känns lite konstigt att massa folk bara satt och kollade på henne. Så. Men det var kul ändå. Jag spelade och sjöng och det gick inte bra. Jag kom hit här bland de sista och när jag kom in här så skulle jag stå och banka på en dörr. Och vara task mot en kille som satt innanför. Jag tyckte det var nervöst när man liksom kom in och såg att de satt där. Som var såhär juryn. Det är alltså idol. Jag känner som det. Idol. Eller så bad de mig göra någon sak så blev det liksom, blev nervös för vad de skulle tycka om det och så. Ja, faktiskt. På tåget ner hit var jag jättenervös. Men så hade vi så tur att han som satt mitt emot oss på tåget var så här. Han föreläste om positivt tänkande. Så där började han prata massa saker. Så då tappade vi nervositeten helt och hållet. Jag var väldigt nervös för man hade ingen aning om vad man skulle göra. För det kom liksom ut olika folk hela tiden. En bara, jag fick sjunga och en fick dansa. Så man var inte alls beredd på vad man skulle göra. I början var jag rätt nervös innan man hade kommit in. Men sen när man kom in så släppte det faktiskt. När man träffade Johan och alla de andra. För de var så snälla och så. Det gick jättebra. Man hade nog inga riktiga förväntningar. Alltså, det var bara en kul grej och man tänkte inte så mycket på vad som skulle hända sen efteråt, utan det var bara kul grej att liksom vara med på en audition, helt enkelt. Man visste inte vilka personligheter de behövde. Eller alltså, utseende och hela. Man ville ju inte hoppa för mycket, eller, för då blir man lätt besviken om det liksom inte, om det inte blir så. Så, nej. Jag tog det bara som det var. Men så var ju väldigt självklart hela tiden. Nej, men det var ju så mycket folk som alltså, man trodde aldrig att man skulle bli en av dem. Jag fick reda på mitt när jag var i skolan. För då ringde Johan på min mobil och lämnade in sånt röstmeddelande. Så berättade han då att han tyckte att det hade gått bra och att han ville gärna se mig igen och att jag skulle höra av mig. Så jag var väldigt glad och så. För först ringde han ju och sa vilka som hade blivit uttagna som mobbare. Och sen skulle alla de träffas och filma en gång till. Jag var hemma så ringde Johan och sa det. Så jag blev jätteglad. Jag fick faktiskt inte veta det förrän Fredrik ringde upp mig. Och sa att han ville träffa mig. Så åkte jag och Emelin och träffade han i stan. Och fikade man. Och då liksom när jag satt och pratade. Då var det som han redan trodde att jag visste. Att jag hade fått det. Utan att jag hade fått rollen utan att jag visste om det. Så det. Nej, men det kom bara så. Men han sa att du skulle provspela för att se om du var bra på film. Vi fick träna catwalken.
med Åsi. Hon var ju teaterlärare, så hon berättade ändå att hur man ska försöka göra, liksom tänka så mycket ont som möjligt om då Sarah, fast så för att få utseendet att se elakt ut också. Ja, det visste inte. Det var mycket flams.